Det har blivit dags att presentera våran fantastiska panel. Och välkomna upp på scenen allihopa och ta era platser. Ni vet vilka ni är helt enkelt. Under tiden så tänkte jag bara påminna om att ni har post-it-lappar, hoppas jag, och lite pennor. Så är det någonting som ni funderar på, någonting som ni kanske har hört eller fått till er under dagen. Så texta tydligt och vifta, så kommer Helena, Astrid, Nils och hämtar dem, och så tar jag dem upp på scenen och så kommer jag och ställa dem lite längre fram. Panelen kommer, det kommer börja med att jag ställer två frågor till varje person. Och sen så småningom så kan vi släppa in lite frågor. Sitter ni bra? Är det lite trångt? Behöver ni maka ut er lite eller? Känns det bra? Jag tänkte lite så här att när jag presenterar er, när jag har möjlighet att stå upp, så man verkligen hinner, det är hon eller det är han som är den där personen. Jag tänkte börja med att presentera Mika Romanus som redan står upp, precis. Som är enhetschef på Kulturrådet för enheten scen, musik, bild och form. Och Statens kulturråd sysslar ju med bidragsgivning och främjande, både nationellt och internationellt. Och ni tillsammans med Konstnärsnämnden har ju också släppt en rapport 2013 som heter Arrangörer på musikområdet, om ni inte har läst den. Välkommen hit! Ja. Vi har också Cecilia Sohaid Gustafsson, verksamhetsledare på Atalante, en scen för samtida konst i Göteborg och konstnärlig ledare för den kurerande plattformen Gold Digger Production. Och du har även en podcast som heter Kulturens ABC tillsammans med parhästen Kajsa-Stina Forsberg. Välkommen hit! Tack. Vanessa Labanino, ordförande i Musikarrangörer i samverkan, som är ett samarbetsorgan för Kammarmusikförbundet, Kontaktnätet, Riksförbundet Arrangörer av Nutida Konstmusik, Riksförbundet för Folkmusik och Dans, Svensk Jazz, Sveriges Körförbund och Sveriges Orkesterförbund. MAIS är en förening med mindre verksamhetsstöd från Kulturrådet, och i övrigt finansieras verksamheten av de 7 medlemsorganisationerna och i vissa fall av projektbidrag. Välkommen hit! Vi har Louise González som arbetar med arrangörskap och ungdomskultur. Stå upp så man verkligen förstår att du är du. Ungdomskultur på flera nivåer. Han är ordförande i Kontaktnätet som är en riksorganisation för ideella kulturföreningar. Ordförande i Kulturföreningen 331 Värnamo, suppleant för Folkets hus och parkers regionstyrelse, region Östergötland, Jönköping, Kronoberg och Kalmar län. Deltagare i styrgruppen för ICA som är ideell kulturallians i Jönköpings läns och anställd hos föreningen Ölands Roots. Det är ju fantastiskt att du ens hinner vara här idag, tänker jag. Vi har Birgitta Bernsson Erje, kultursekreterare på N3 som är ett kommunalt kulturhus för barn och unga i Trollhättan. Birgitta arbetar bland annat med att arrangera scenkonstupplevelser för alla i förskola och grundskola. Och du har sysslat med arrangemang i 15 år i Trollhättan, och du har även erfarenhet sedan början av 80-talet har jag läst. Fantastisk kompetens. Välkommen hit! Och vi har Gunilla C. Karlsson som är ordförande i kulturutskottet och riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Och du arbetar för att göra kulturen tillgänglig för alla människor. Välkommen hit! Louise, jag tänkte börja med dig. Charlotta Melander som ju var här och föreläste tidigare, hon pratade ju om behovet av kreativa verksamheter för en plats attraktionskraft. Hur ser du på det i din förening i Värnamo? Känner du igen dig i den här bilden som hon berättar om? Ja, det är klart jag gör. Jag vet ju själv hur jag själv trivs i en, där det inte finns kultur. Liksom. Att min förening försöker skapa kultur med de medel som finns, tror jag nog gynnar alla i kommunen, även de som inte bor där. Så att, ja, det håller jag absolut med om. Känner ni er så omhändertagna i er kommun? Inte alla gånger. Just min förening är ju en förening som
arrangerar framförallt hiphop. Och det kanske är kontroversiellt i vissa tillfällen. Inte alla kommuninvånare tycker att det är rätt kulturyttring. Men jag tror att tjänstemännen i kommunen förstår vikten av att, även kunna erbjuda den sortens kulturen också. Så att tjänstemännen är nog helt hållet på vår sida, men inte kanske alla politiker, tyvärr. Vi pratar ju här idag om ett gott ekosystem eller en bra infrastruktur för nya arrangörer. Och vad tror du behövs för att utveckla det ytterligare? Alltså när jag går utifrån vad jag ser idag och vad jag själv behövde när jag kom igång, så tror jag nog framförallt att det är viktigt att ha strukturer som kontaktnätet, som MAIS, där det är organisation, alltså intresseorganisationer eller idégrundande organisationer som främjar den här sortens verksamhet, som finns till för han när inte kommunen räcker till eller när inte landstinget räcker till. För att i slutändan så är det eldsjälar som måste driva den här verksamheten, som måste liksom leta upp de här nya arrangörerna och erbjuda det de behöver. Jag tror inte att en tjänsteman eller en politiker kan göra det med samma engagemang som en person i de här organisationerna. Så det är nog en av de viktigaste infrastrukturerna att man bejakar från statens håll, att man har kvar de här initiativen från civilsamhället. Mm. Tack. Birgitta, har ni mikrofoner så att ni hör? Det finns också två headset som man kan sätta på sig, men ni kan skicka runt det. Jag återkommer även till dig med Charlotta Melanders föreläsning, och hon pratar ju om behovet av kreativa, utmanande verksamheter för en plats attraktionskraft. Och hur ser det ut för er? Är arrangörsarbetet i Trollhättan en del av tillväxten? I Trollhättan så finns det ju en strategi faktiskt. Jag tog med mig här för evenemangsnäring överhuvudtaget och arrangemangsnäring i det då. Och så det finns en central strategi på hög nivå inom kommunala tjänstemäns delen så att säga, där det finns både stadsplanering och kommunchefen och kulturchef och så vidare, informationschef och från företag och så vidare med. Så att det finns ju tankar redan på det, och det är ju på uppdrag från politiken, så att där är det ju en målmedveten strategi. Och sen så jag jobbar med barn- och ungdomskultur, och vi har ju i Trollhättan ett nybyggt barn- och ungdomskulturhus. Det har ju byggt flera kulturhus i Trollhättan på bara några år. Och just de här mötesplatserna och sådär. Så att det finns ju en medvetenhet om de här tillväxttankarna och kulturens betydelse. Och just det här, var man trivs någonstans hos oss. Och det jobbar vi ju med hela tiden. Och inte minst då att man också förlägger det här kulturhuset som jag arbetar i på ett ställe som är inkubatorverksamhet. Det är forskning inom industri. Vi har film i väst, dörr i dörr och filmindustrin överhuvudtaget. Och man tänker på barnen och ungdomarna där. Det tycker jag är rätt häftigt att säga att nej, men det är ni som är framtiden. Det är ni som är framtidens kreatörer, entreprenörer och innovatörer. Och som kulturarbetare och barnkulturarbetare har det i ryggen tycker jag är ganska coolt faktiskt. Mm, verkligen. Som kommun så har ju ni en dubbel roll i arrangörsfrågorna. Helene var ju också inne på det som vi har sett i vår genomlysning. Hur arbetar du i din roll som tjänsteman för att utveckla ert arrangörskap för offentlig publik? Mm. Ja, det. Oj, jag sa ju att jag har varit arrangör själv sedan början på 80-talet. Och då var jag den där 17-åringen som blev kvar i Trollhättan. Och jag flyttade inte till Göteborg som alla mina kompisar eller till Stockholm. Men jag blev kvar, och en av de där killarna som blev kvar, det var den där mannen som jag gifte mig med. Och han var ju kompis med han som är kulturchef idag också, som är med i boken faktiskt, Christer Olsson, som säger att publiken har aldrig fel. Så att jag blev ju kvar och var en sån. Så jag har ett stort hjärta i föreningsliv och i just eldsjälsarbetet då, i musikföreningar och sådär, och med kontaktnätet och de här på den tiden också, när det startade nästan. Och vi har ju Kim med här som är civilsamhället i Trollhättan, representerar ungdomarna. Igår kväll var det hiphop och annat på scenen på N3.
och där unga nya arrangörer vi hoppas möta dem. Men vi har de kreativa coacherna som tar emot ungdomar som vill arrangera, och vi har en peng och vi har resurser för att kunna möta och ge dem möjligheterna till det. Vi påminner hela tiden om att vi som tjänstemän är till för dem, och de ska komma till oss och vi ska lyssna och ha stora öron och stora plånböcker till dem. Och då har du nästan varit inne på min andra fråga, tänker jag, för hur du arbetar för att stödja det lokala arrangörsledet i er kommun. Vi har ju jättestort föreningsliv i Trollhättan och av tradition ett stort musikliv. Det har funnits länge, men även andra grenar i det här. Och det föreningsstödet till både studieförbund och enskilda föreningar som faktiskt har egna uppdrag från kommunerna, så de får ganska mycket bidrag. Teaterförening, konsertförening, jazzförening och så vidare. Och poesiförening och så här, där vi också gör stora samarrangemang tillsammans som är på nationell nivå nästan på en del av festivalerna som vi gör. Så att där är det ju ihop, men med entusiasmen och engagemanget och det som arrangören och i föreningarna har, så kan vi som kommunala tjänstemän gå in med det stödet som behövs och liksom tilliten till arrangören också. Jag är nöjd där. Jag skickar Vanessa. En helt annan fråga. Vi ser ju i vår genomlysning att arrangörsledet måste breddas. Och Kultur i Väst når inte målen just nu vad det gäller mångfald. Och hur arbetar musikarrangörer i samverkan med de här frågorna? Vilka är era största utmaningar? Är den på? Ja. Vi jobbar med de frågorna som är gemensamma alla riksförbunden. Och om vi pratar om mångfald i uttryck, ja, då har vi mångfald, för vi har ju sju musikriksförbund. Vill man lägga mångfalden på etnicitet och kulturell bakgrund, då kanske är någonting annat. Vi har inte räknat vilka arrangörer vi har och tittat på deras efternamn eller hur de ser ut. Det har vi inte gjort, utan folk väljer arrangera utifrån vilken musik de brinner för. Och sen har jag börjat tänka mer på det här, att det är det man ska också tänka på, att bara för att man... Vad vill man? Jag tänker också utifrån mig själv, att jag kom till Sverige när jag var 16 år. Och vad är det för musik jag pysslar med? Det är det jag har lärt mig i mitt land. Jag kommer från Ungern då. Och då var det klassisk musik, folkmusik. Så det är vad jag fortsätter med. Så att man också, när man pratar om vad man kommer fortsätta med, det är oftast det man har tagit med sig. Och vad är det för struktur i de länder man kommer ifrån? Brukar man, finns det föreningsliv? Arrangerar man konserter i föreningsform? Då kanske man inte kommer börja det i Sverige heller. Inte kanske första generationen. Och då handlar det också om skolan. Hur får man in föreningslivstänkandet i skolan? Och hur informerar, hur får man veta att faktiskt det här finns möjligheter att kunna arrangera sin musik? Men jag ser det också att det finns. Om man tittar på efternamn, så ser jag att faktiskt i orkestra finns många som har östeuropeisk efternamn och så. Så att det är en väldigt sammansatt fråga. Jag tror också, varför man skapar sin förening, är det för att man vill bevara sin egen kultur och där man vill träffas i sitt språk, då är det någonting annat man gör. Så att bara för att, men och sen tittar vi ut här, så hur ser mångfalden ut här i den här församlingen? Ja, det är ett arbete att göra. Ja, där ute. Här ser det bra ut. Nej, men jag tror det är väldigt så. Alltså det är jätteviktigt just det här som hon berättade också, om att man måste släppa in folk. Ja. Sänka trösklarna. Och då blir det en förändring. Mm. MAIS, som ju är förkortningen av ert långa namn. Ni genomför ju själva en kartläggning just nu. Dessa kartläggningstider. Hur ska den användas och vad hoppas ni att ni får ut av den? Och är det någonting som du redan nu ser och kan berätta för oss? Ja, vi gör en förstudie om nationella turnéstrukturer, för vi har sett att efter Rikskonserters nedläggning så har försvunnit rätt många internationella. Att det kommer inte in internationella grupper på samma sätt, speciellt på folk- och världsmusikdelen. Turnéerna i Sverige har också stannat. Det är svårt för arrangörer upp i Norrland till exempel, bara boka en grupp från Malmö. Och det vi ser, så det vi tittar på nu är också behoven, att om vi ska bygga en struktur, då ska byggas på arrangörernas behov. Men också vi samverkar med Musikcentrum Riks kring det här, för att vi ser också att
musiker och arrangörer, vi är kollegor, så att man kan inte bygga struktur bara för ena. Vi måste göra det tillsammans. Så det kan jag säga nu att jag har också ringt, vi har haft en enkät ute. 220 föreningar svarade från hela Sverige. Och jag ringer runt till arrangörer. Och det vi ser är att det finns enormt många bra idéer. Men det är ideella arrangörer. De gör det här efter jobbet. Så att där ser vi att där kan vi hitta någon. Titta på hur kan vi bygga en struktur som de idéerna kan genomföras. Och sen också tittar vi på, det vi också kommer att titta på, vad finns det för strukturer? För vi ska inte bygga nya. Kan vi, vad finns det redan? Är det kanske bara måste synliggöras? Vad är det måste, vissa gånger kanske man måste bygga en dörr mellan två vägar. Och det är det vi ska titta igenom. Och vi, det här förstudien ska leda till att vi gör någonting. Så det kommer inte hamna i byrålådan utan på slutet. När kommer vi få ta del av den? Slutet av juli. Slutet av juli. Vi väntar med spänning. Ja. Jag ställer mig lite så här så att stå med ryggen. Och så ska jag fråga dig, Cecilia, som arbetar på Atalante. Och Atalantes verklighet är ju ett arbete som innefattar en hel del arbete kring ansökningar och administration. Och hur ser du på det i relation till det konstnärliga arbetet och till kommunikationsarbetet? Och hur skulle du vilja att förening, eller finansieringsstrukturen såg ut för att främja arrangörskapet på ett allra bästa sätt? Ja, jag ska börja med att säga att vi är ju inte bara en musikarrangör, utan vi jobbar ju med scenkonst. Ja. Med mycket fokus också på nutida koreografi, men vi jobbar också med musik. Och givetvis tar det ju väldigt mycket tid med ansökningar och liknande, men det är egentligen inget nytt. Och vi som scen, det är det vi gör. Vi gör ansökningar och vi har liksom bra kommunikation med Kulturrådet, med regionen. Jag tror att det är värre för de som är fria konstnärer. Därför att vi menar, vi har ett verksamhetsstöd där det ingår i vår verksamhet att göra det här jobbet. Men jag tänker som frilansande musiker, som frilansande konstnärer som inte har ett verksamhetsstöd. Jag tror att det är betydligt jobbigare för dem. Och jag tror att där har vi som scen ett ansvar att vara en mellanhand, att fånga upp de här personerna, att hjälpa dem, att stötta dem i ansökningsarbetet när vi plockar in folk i vår planering i tidigt skede. För jag tror att det måste man göra som scen. Jag personligen tycker att det är ett ansvar man har, om man har ett verksamhetsstöd, att också stötta dem som är hos en. Var det något mer? Ja, om du är nöjd så är jag nöjd. Nej, men det ska jag säga, men de förändringar som skulle göras är ju det. Till exempel nu lämnar vi in en ansökan till Kulturrådet. När vi pratar om vi ska presentera 2015, där är inte vi. Vi lägger ett halvår i taget, och det är också för att möta artisterna och möta liksom kompositörer och koreografer, därför att de i sin tur får ganska sena besked om vad de ska göra. Så att om de skulle höra av till oss, vi säger sig, ah, 2016 kanske. Det funkar inte så. Därför så har vi också valt att lägga ett halvår i taget för att ge plats åt de människorna som kommer in hos oss. Mm. Så att det är väl det. Men vi har väl ett hum. Vi brukar skicka ett hum till er. Det brukar vara okej. Känner du som arrangör ett ansvar för publiken? Och en följdfråga på det, vilken publik når ni idag och vilken publik når ni inte idag? Jag känner ett jättestort ansvar för publiken. Jag vet att andra personer skulle kunna beskriva vår scenkonst som svår. Vilket också gör att man hamnar i ett jättestort ansvar till en publik. För mig är det viktigt att när man presenterar experimentell scenkonst och experimentell musik, så är det viktigt att tröskeln är väldigt låg att komma till oss. Det ska vara trevligt att komma till oss. Det ska vara enkelt att komma till oss. Man ska kunna ställa vilka frågor som helst. Vi ska alltid vara tillgängliga för eventuella frågor. Men man måste också som scen vara självkritisk. Vi har ungefär en premiär i veckan på två personer. Det någonstans där också innebär att vi når dem. Alltså, då pratar jag så två personer på administrationen. Och på något, då når man ju den publiken därefter. Så att jag tror att vi når väldigt mycket vit kulturmedelklass i Majorna och Linnéområdet. Och såklart vill vi ju nå andra, men då måste det sättas in särskilda resurser.
om vi ska göra det så måste vi ha en som jobbar med publikarbete och kan liksom, för att vi måste ju ta hand om någon som kommer till oss och känner sig trygga, och då pratar jag om musikerna, att de känner sig, eller koreografen, att de känner sig att de får den hjälp de behöver. Så vi tror att vi skulle behöva en särskild publikperson, kommunikatör. Är det något ni planerar? Jag tittar på Mika. Okej, vi ska inte ta den diskussionen här uppe. Men jag vänder mig till Mika däremot. Jag nämnde ju den här rapporten, och nu när vi ändå är, vi måste ju ändå bara prata lite om det, för det är sällan det sker en nationell debatt om arrangörerna, men det har vi faktiskt haft. Och det var ju så här att i den rapporten som Kulturrådet och Konstnärsnämnden genomförde, så väckte ju det här förslaget att inte ge fortsatt stöd till Kontaktnätet och MOX, som är musik- och kulturföreningars samarbetesorganisation, att inte ge dem fortsatt stöd för att de inte hade professionellt arbete. Och det väckte ju reaktioner och diskussioner. Och då undrar jag, vart ligger ärendet idag? Kommer det fattas några beslut i den här frågan? Vad som stod i rapporten, det var ju att det skulle inte ges stöd på samma sätt som det gjorde då. Så det stod inte att det inte skulle, och det är en stor skillnad. Det som vi gjorde när vi fick det här uppdraget i vårt regleringsbrev då, det var att fördjupa oss i arrangörsfrågan och statens stöd till arrangörerna, som ju var ett stöd som har vuxit fram under ett antal år och i många delar var liksom ett lappverk av många olika system och historia och tradition i många delar. Och då tittade vi på det och hade en ambition att försöka renodla det så att det skulle bli mer begripligt vad pengarna gick till helt enkelt och varför man fick pengar. Vi fick samtidigt en ny förordning från regeringen, som alltså ett nytt styrdokument, där det stod väldigt tydligt att de här pengarna skulle användas för professionell verksamhet. Det hade inte varit lika tydligt i de gamla regelverken. Och vi såg då att vissa av de här riksorganisationerna hade sina grundstöd från dåvarande ungdomsstyrelsen och kategoriserades som ungdomsorganisationer. En annan var också Sveriges orkestersförbund, som organiserade amatörorkestrar och som hade stöd för, nu blir det här lite detaljrikt, men om vi ska reda ut så ska vi det, för professionella dirigenter och solister. Vi hade någon ambition att renodla det här så att det skulle bli helt tydligt att man fick stöd för det man gjorde från rätt påse pengar helt enkelt. Vi hade inte någon ambition att helt avsluta någon bidragsgivning till någon av de här verksamheterna egentligen, utan ville bara förtydliga att ni ska få pengar för det ni gör om det finns sådana. Så vi hade, tycker jag, väldigt fruktbara möten med Kontaktnätet. De fick även för 2014 1 miljon i statsbidrag. MOX fick också samma belopp som året innan. Men vi hade bra diskussioner, tyckte jag i alla fall, kring vad är det som egentligen de här medlen innehåller och vad är det ni ska presentera. Och det står även i rapporten, om man läser, så står det att det kan komma absolut de här organisationerna till del såvida man presenterar professionella artister. Det fanns en tradition av när de här organisationerna sökte stöd hos Kulturrådet så skrev man inte vad man skulle göra för pengarna. Mm. Och det ville vi ha en bättre dialog kring innan beslut fattades. Och vi ville också ha en bättre rapportering kring vad som hade gjort för pengarna. Vi hade också bra diskussioner kring till exempel hur man hade jobbat med jämställdhetsfrågan, som ju är central på musikområdet. Och där vi såg att vissa av organisationerna jobbade inte så offensivt med det. Vi har egentligen två frågor som vi lyfte som särskilt väsentliga i rapporten. Det var jämställdhetsfrågan och också frågan kring gager. Att professionella musiker ska få betalt när de spelar. Och det var de två huvudfrågorna. Så jag tror att vi har kommit ganska långt på väg i den där diskussionen. Och Kontaktnätet gjorde en jättebra ansökan. Spännande. Och som jag sa, det var spännande att få läsa en debatt som handlar om arrangörsfrågorna. För det är inte så ofta som det förekommer. Ja. Jag skulle också vilja kommentera, i den där debatten så försiggick ju också en diskussion kring att det här var någon slags attack mot vissa musikaliska uttryck som inte skulle få statsbidrag. Den diskussionen fanns inte alls hos oss. Nej. På något sätt. Utan vårt uppdrag är att vi ska främja musik med många uttryck. Mm. En helt annan fråga. Vi ser ju i våran genomlysning att många arrangörer bokar direkt med artisterna.
Och i helt andra diskussioner så hör vi av kulturutövarna att det förekommer mycket svarta löner i branschen. Och vi har ju också hört här idag att Charlotta Melander pratar om att kultur är en viktig faktor för tillväxten. Och hur ska vi då som arbetar med att främja och stärka arrangörsledet även verka för att det blir så att säga en ekonomiskt vit bransch? Vilka andra åtgärder måste också till? Det var ju också en fråga som vi tog upp i rapporten, så handlar det ju väldigt mycket om att det finns ett behov av en professionalisering av arrangörsledet. Och det betyder ju inte att, att man ska ha anställda personer som arbetar där och får lön. För det vet vi att det här är i många delar ideell verksamhet. Men däremot ska själva arrangemangen vara professionellt genomförda. I det ingår att man till exempel tecknar avtal och betalar erforderliga ersättningar. Det är också någonting som vi tar upp i rapporten, det är att ett resonemang kring, ska man villkora statsbidraget med att man följer avtal? Det kan man ju tycka är rimligt. Samtidigt så kan det också bli väldigt bekymmersamt, för vi vet också att många av de små ideella arrangörerna har väldigt knappa resurser. Så där får man ju hitta en väg som fungerar. Det skulle bli mer administration och mer tungarbetat i sådana fall om man skulle jobba. Ja, det skulle kanske också bli dyrare. Ja. Men vad vi kan se är att ungefär hälften av de som får arrangörsstöd från Kulturrådet, de följer minimitariff, ungefär hälften. Så att det gäller ju för oss att jobba på en utveckling där, och också där ser vi ju riksorganisationernas verksamhet som väldigt viktiga stödfunktioner för medlemsföreningarna i just den typen av frågor. Tack. Gunilla. 2013 så la kulturutskottet fram ett förslag att Statens kulturråd och Myndigheten för kulturanalys skulle få i uppdrag att samverka och ta fram relevant statistik och analyser kring det ideella kultur- och musikarrangörerna. Hur ser det ut? Hur ser kunskapsnivån ut egentligen i svensk kulturpolitik? Har man kunskap om de ideella arrangörerna och deras roll? Det är en väldigt bred fråga och det är svårt att säga varken ja eller nej på den. Jag tror att det ser väldigt olika ut. Jag tror att vi ibland är väldigt fokuserade på de som är utövare och också de som ska ta emot konsten och kulturen. Men vi missar det här ledet däremellan. Vi pratar alldeles för lite om det. Och vi gör kanske för lite insatser rent ekonomiskt också, just vad det gäller arrangörerna. Så jag är glad över att den här diskussionen kommer upp mer, för att arrangörerna är ju en sån viktig, har ju en sån viktig roll att spela om vi verkligen vill nå ut med konst och kultur till fler. Men också för att det möjliggör för också de som är kulturskapare att nå ut till sin publik. Mm. Så att jag tror att det är väldigt blandat hur det ser ut med den kunskapen. Jag tycker på nationell nivå att vi pratar lite för lite om arrangörerna. Sen blir jag ju glad när man då hör att man på lokal nivå verkligen har strategier ifrån politiskt håll där man faktiskt pekar ut att man vill jobba med den här gruppen. Du nämner ju ekonomi, och du har ju också lagt fram en motion till riksdagen om ett stöd på 12,5 miljoner. Det var 2012. Och vi behöver ju kunskap, men också hur ska arrangörerna överleva ekonomiskt i kultursamverkansmodellen? Kommer det finnas möjlighet att kanske leva på sitt arrangörskap? Vi har hört om Anna Lång idag, alltså i den här världen av, vi pratar om entreprenörsanda. Kan man ta ett sånt steg också? Ska vi tydliggöra där att de 12,5 miljonerna var ju en extra satsning, så det är utöver det som man redan lägger, så man inte ser bara den summan. Nej, utan det var utöver, och det var också kopplat till att det är klart att varje år när vi sitter och tittar på hur vill vi prioritera våran budget, så såg vi att här finns det en lucka, och det handlar om att hur ser vi till att få en bättre arbetsmarknad för kulturarbetare, och då är arrangörerna en jätteviktig roll för att de också ska nå ut till publiken. Så att det där är ju en win-win-situation för alla parter egentligen när man gör den här satsningen som vi valde att göra i våran budgetmotion då. Mm. Men sen så tror jag att någonstans så har ju hela det politiska eller kulturpolitiska samhället, det har liksom ändrat på sig, och det är väl utifrån det här med att vi nu har en samverkansmodell som naturligtvis också ställer lite andra krav, inte minst på politikerna ute i regionerna, men också
ifrån arrangörerna och se till att man kommer in som en aktiv part i samverkansmodellen och i de diskussionerna när man gör de här kulturplanerna. Och det är lika viktigt att politikerna har stora öron och lyssnar och tjänstemännen, men det är också, skulle jag vilja säga, jätteviktigt att arrangörerna är med i den diskussionen och verkligen se till att vara med. Sen vet jag att det finns ju, och det är en del kritik, det är väl att man inte ser på arrangörernas möjligheter att vara med i dialogen. För det är ju väldigt ofta det är på ideell basis, och då kan man inte ha möten på dagtid. För då är det faktiskt så att man stänger ut en stor grupp med människor som inte kan vara med i den dialogen. Så det är någonting som man måste jobba med på tjänstemannanivå och se till att man öppnar upp den dialogen. Men sen kan man säga, jag var i onsdags kväll med på ett samtal som Musikverket på statlig nivå, Musikverket och Musikplattformen, och då var det några i den paneldiskussionen som just lyfte fram att man har inte sett musiklivet med i kulturplanerna ute i regionerna. Och det är klart att det är väl en viktig iakttagelse och faktiskt se till att man finns med. Just, eller man fanns inte med, Musikplattformen och Musikverket fanns inte med i de här kulturplanerna, så ska jag säga. Och det där är ju någonting att ta till sig och faktiskt se till att man ifrån regionen också ser allt det som finns på statlig nivå för möjliggörande och spelar in det. Ja, precis. Tack så jättemycket. Nu när ni sitter här och har lyssnat lite på varandras, kanske är någonting som ni funderar på eller som ni vill replikera eller säga så här, ja, men det där var lite spännande. Mika? Det är för dig bara. Jo, det som Gunilla sa om kultursamverkansmodellen och arrangörerna, kan jag bara kommentera det. Vi ser ju att arrangörsfrågan är ju framlyft i många kulturplaner, och arrangörsfrågan har varit någonting som man har diskuterat länge i kulturpolitiken på många sätt. Men vad vi kan se är ju ofta att det finns ett glapp kanske mellan den regionala nivån och den lokala kring just den här frågan. Och där det är just det här stödet som Kulturrådet fördelar då går ju till den så att säga lokala arrangören, som ibland regionen har liten kunskap om. Samtidigt så finns det riksorganisationerna som sitter inne och har alla de här kontakterna. Men det finns något glapp där i systemet, och det tror jag att det finns mycket att vinna på att försöka överbrygga det och se till att regionerna får bättre kunskap om sina lokala arrangörer. Då kan man också samverka bättre med länsmusiken till exempel. Det ser väldigt olika ut på olika håll i landet, ska sägas. Men så att man verkligen tar vara på den kraft som finns hos arrangörerna. Ja, det är alltid så när man ändrar om en struktur så kostar lite mer administration innan det faller på plats. Så när man ändrar om till samverkansmodellen och att regionaliseringen, men vi har riksförbund på musik, alltså de här riksförbunden för ideella arrangörer som är ändå små kanslier, små administration, så ser vi plötsligt att nu borde vi också vara på regional nivå. Men de resurserna finns inte. Så att det oftast tycker jag i Sverige, nu pratar vi om Sverige, säkert gäller andra länder också. Man kommer på en idé och nu ska vi ändra strukturer. Och så tänker man inte, gör man ingen riskanalys och konsekvensanalys och tänker, vad innebär det om vi ändrar strukturer? Då innebär det kanske att man måste skjuta till lite pengar så att de som ska bygga upp den nya strukturen kan göra det. Men om man behåller bara det, då blir det lite problematiskt. Sen finns ju nya strukturer har kommit upp. Nu finns Ideell Kulturallians som försöker dra igång då, den typen i olika regional nivå. Men och sen samverkansmodellen. Jag tror det också känns att alla var så här, aha, nu ska vi skriva en kulturplan, vad innebär det? Där finns också en väldigt bra rapport från Ideell Kulturallians som har tittat på hur de här dialogen gick till. Och vad kom från de här dialogerna, ibland var det bara monologer, till själva kulturplanen. Och där ser vi att faktiskt ideella kulturen har inte kommit in så pass mycket som man önskat sig. Jag har fått upp en fråga här och den är ställd till Birgitta. Tidigare idag så hörde vi att kommunerna inte alltid jobbar så initierat med sina arrangörer.
Vad tror du att det kan bero på? Är det intresse och kunskap och resurser? Och det är alltså på en allmän fråga som kulturtjänsteman. Att kommunerna inte arbetar med arrangörerna? Ja, initierat med arrangörerna. Ja, det vet du. Nej, kanske lite. Ja, jag vet inte riktigt hur frågan är ställd då. Jag förstår inte riktigt. Nej, jag har fått in frågan att ja, du kan skicka frågan. Du Louise svarar istället. Jag är ju en arrangör i en kommun då. Jag tror nog att kommunen inte har alltså den kunskapen om att man faktiskt kan som kommunal tjänsteman kontakta en lokal arrangör och be om hjälp. Det tror jag nog är framförallt det största liksom anledningen till att det inte fungerar. Men sen så tror jag också att man inte tänker de banorna. Liksom man är ju fullt upp med sina arbetsuppgifter och de verktygen som man har på sitt skrivbord, så man ser liksom inte den civilsamhället som en tillgång. Tror jag vet inte. Nu tror jag nog varför jag inte förstår frågan, för att vi gör nog det så mycket. Ja, jag tror att du gör det. Du ska svara för alla andra. Ja, precis, då tror jag det är svårt, men jag tycker det är jätteviktigt. Jag satt och funderade på just, jag kan ju bara se hur det är hos oss. Och från 80-talets början när det var öken i våran stad och det var liksom världens tråkigaste kulturkommun får jag säga. Och inte minst som ung, ja, man fick börja gå på krogen när man var 18 och det fanns typ en Kina-restaurang som man kunde gå på. Där hängde vi allihop som var i den åldern. Till att idag så har vi då ett extremt häftigt, från den synvinkeln ska vi då säga, vi ska inte jämföra med Göteborg, men vi har 35 minuter till Göteborg med tåget nu, så det är ju rätt okej också. Till exempel då att ett krogliv och där det också sker jättemycket arrangemang. Så de här privata aktörerna till exempel eller föreningar, så där finns en klubbverksamhet till exempel inom olika musikgenrer. Och det finns hårdrockkrogen och det finns det ena med det andra och det är synt och det är 70-tal och det är you name it, diskokvällar och allt vad det är som händer och som sker liksom med entusiaster och krögare ihop. Och de kan ju vara entusiaster krögarna också. Vi har ju en jättestor skateförening i Trollhättan med 250 medlemmar. De samverkar med Yard som är ett internetföretag som säljer prylar, kläder framförallt, men också skateprylar och sådär. Och de gör arrangemang. Och det tror jag är viktigt att vi som är kommunala tjänstemän, att vi inte bråkar i det läget. Utan att liksom, gud vad bra, lyssna på initiativen och ge möjligheter. Hela filmindustrin tror jag hade inte funkat om inte våra stadsbyggnadskontor var ute och grävde hål i backen för att de behövde det till en filminspelning. Och sätter upp skyltar och sen nu är det filminspelning och sen liksom gräver igen och säger tack så mycket för att vi fick göra jobbet, men det kostar lite men vi får igen och andra änden. Så jag tror att det den kommunala förhållningssättet och att vi som tjänstemän anammar det uppdraget som vi då har att göra det, det tror jag är jätteviktigt, för då tror jag att man får ett levande och roligt kulturliv och att folk flyttar till oss och tycker det är kul. Sen har ju vi det som jag jobbar med, att alla barn i hela kommunen får ta del av professionella kulturaktiviteter utan att det kostar ett öre liksom. Det är ju också fantastiskt, så att det är, och möjligheter att skapa själv och sin egen framtid. Så att det jag tror att det man får ha en öppen attityd som tjänsteman och sen också ha en kompetens och öppenhet mot föreningsliv och arrangörer och inte vara, och så ha en bredd. Vi har ju alltid från sån här tidig musikfestival till gud vet allt. Cecilia, du ryckte också i mikrofonen. Nej, men det jag tänkte på lite som Louise också, det här med att det är jätteviktigt att också bredda samarbeten. Jag menar, vi är ju en arrangör som sitter på en väldigt stor resurs, det vill säga att vi har en fantastisk lokal för 88 personer, vilket gör att det är en jätteintim scen med jättebra ljud och det finns liksom PA, det finns liksom hela den resursen. Och därför är det jätteviktigt att fånga upp andra eldsjälar som jobbar ideellt, där vi kan gå in med liksom en lösa massa resurser på grund av det, med att vi sitter i det. Och jag tänker också, vi har haft ett längre samarbete med ljudkonstutbildningen på HSM, Högskolan för scen och musik. Och det är ju inte bara därför att det är jättekul att samarbeta med ett universitet, utan det är också det att det är jätteviktigt för oss att lära känna alla de här nya kompositörerna som kommer ut, för att liksom minska tröskeln när de ringer upp oss och säger hej Cecilia, jag har den här idén, jag skulle vilja göra den här ljudkonstfestivalen.
Och då liksom är det mycket enklare för dem att lyfta telefonen istället för att vi ska liksom så här, hitta på saker som någon annan redan kan. Där vi kan gå in istället. Är det samma fråga? Mm. Det är mer en sån här reflektion och det är kanske så att jag slår in öppna dörrar. Men någonstans så känns det där, hur kan vi ändå se till att hitta det där nätverket och hur kan man se till att man möts? För jag tycker det var lite intressant som du inledde här med den rapporten som nu vi ska gå hem och läsa. När du började med att tala om vilka är det vi pratar om egentligen? Alltså alla de här mängderna av olika arrangörer med lite olika ingångar. Jag tror ibland att man som politiker men också andra kanske inte alltid har, man ser inte alltid på att kyrkan eller att våra studieförbund och alla de här olika organisationerna är ju faktiskt arrangörer. För dem, ibland så är det ju också så att de arrangerar utifrån sina stuprör. Och hur ser vi till att vi skapar de här mötesplatserna? För det är det jag tycker är lite intressant. Och på vissa håll gör man säkert det. Men jag skulle nog vilja hävda att vi skulle nog behöva jobba mer med det. Och hitta de där spännande mötesplatserna. För att jag har en stark koppling till ett av de stora studieförbunden här i Göteborg. Och jag kan känna det ibland att vi gör ju otroligt mycket arrangemang. Men vi skulle säkert kunna finnas med tillsammans med andra grupper som vi inte träffar på så ofta. Och det tror jag att det är likadant oavsett var man befinner sig någonstans. Och det är frågan, hur kan man hitta den strukturen? Hur kan man hjälpa till kanske ifrån politiskt håll för att möjliggöra de mötesplatserna? Mm. Ja, hur kan man hjälpa till? Jag har fått en annan fråga. Oklart vem som känner sig manad, ni får väl räcka upp handen. Men hur gör man när man inte har en kultursekreterare som är anställd eller inte utbildad inom kultur i sin kommun? Vem vänder man sig till då? Alltså i min kommun så upplever jag har inte kollat upp deras bakgrund, men jag tror inte vi har någon kultursekreterare som har koll på kultur, utan det är framförallt bibliotekarier som jobbar inom kulturkansliet, i alla fall i min kommun, i Värnamo kommun. Det kan vara fel. Men det som vi gör är att vi försöker utbilda dem, liksom, försöker lära dem vad det är vi sysslar med och hur viktigt det är för oss att få fortsätta göra det vi gör. Hur går det till? Bestämmer ni möten eller rent praktiskt? Alltså det här är ju tjänstemän som vi har att göra med, så det är inte så lätt att påverka dem, utan de kan ju bara påverkas av politiker, så vi försöker påverka politikerna istället. Uppvaktar vi kommunfullmäktige, sitter i trappan i vägen för dem så att de måste kliva över oss, skickar mejl, går väldigt mycket till media, men framförallt så ger vi inte upp. Vi är sjukt tjuriga och liksom ger inte upp och är envisa liksom. Men om man har en fungerande regional institution, jag vill inte kalla det för länsmusiken längre, för det känns som att det är borta. Det är lite olika. Det är olika, men att om det finns en fungerande regional kulturinstitution, då skulle man kunna använda dem, tänker jag. Att man ringer och frågar, vem kan jag prata med i den kommunen? Och förhoppningsvis har de den kunskapen. Det skulle vara en bra struktur. Ja, och just det också. Riksförbundet Folkmusik och Dans jobbar också på det sättet att man kan ringa dem ifall man har problem med sin kommun eller inte vet. Och så kan någon därifrån ringa. Så antingen till regionen som här i Kultur i Väst, Västra Götalandsregionen, eller till en riksorganisation skulle man kunna ta kontakt med om det är musik eller teater som man ägnar sig åt. En annan fråga, ni som arrangerar, vad skulle ni önska av politiken? Har kommit in här. Är det någon av er som arrangerar? Cecilia? Nej, kör du. Nej, men alltså, jag tycker att den rapporten som kom fram från Kulturåret, jag tycker att den var lite jobbig att ta emot liksom, för att den var, dels tyckte i alla fall jag personligen att det inte var den tydligaste rapporten jag har läst, men också det positiva var den att den faktiskt fick oss att anstränga oss lite bättre liksom. Vi fick lite mer konkreta mål för oss, så det jag skulle vilja göra liksom, hälsa politiken, det är att ansträng er mer och försök förstå våran verksamhet och våran bransch och försök påverka den.
positivt liksom. Framförallt kolla upp vad det är vi gör och hur vi påverkar samhället. För att just nu så känns det som att politiker inte har koll på den verksamheten och hur viktiga vi är. Hade man haft koll så tror jag nog inte det hade varit så svårt att lägga mer pengar på det bara. Mm. Kunskap. Har vi en lapp? Då har vi kanske en springare ute i det. Det jag tänker på som också känns viktigt, att det är jätteviktigt som du säger att också ha koll på gager och att det är betalning och det är avtalsenligt och det är vitt. Men jag tänker också att det är jätteviktigt som vi på Atalante som också går in med, ibland blir det inte att man kanske kan gå in med gage, men att man också går in med resurs. Att en festival till exempel kommer till oss och har fått ett ganska litet stöd, ja, då kan vi gå in med liksom, okej, men då går vi in med lokalen, vi går in med våra tekniker, vi går in med liksom vår marknadsföring och koordinering och hela den biten. Och den är ju också värt otroligt mycket. Att man liksom också inte ska liksom stirra sig blind så här på men hur mycket gage har de betalat ut, vi har gått in med det här och här istället. Som istället för att vi säger, här har ni 10 000 och så sätter vi oss ner och med armarna i kropp, inte riktigt, för det skulle vi aldrig göra. Men ja, rent teoretiskt skulle man kunna tänka så. Mm. Ja, precis. Alltså vi har, som arrangör så har ju gagekostnad en del av den totala kostnaden. Alltså vi har ju teknikkostnader som säkert oftast är minst lika hög som gagekostnaden. Och där, den kostnaden liksom, den räknas aldrig med någonstans. Och så marknadsföring och allt arbete och allt sånt. Så att det kostar så mycket mer att skapa kultur än bara gager. Jag ska flika in med en egen liten fråga. Jag kanske ska ställa den till dig, Mika. I våran genomlysning så svarade de allra flesta att genusbalansen är 50-50 på våra scener. Och i så fall så skulle det vara helt unikt i jämförelse med resten av musikbranschen. En mer realistisk bild kanske är snarare 30-70%. Och då undrar jag vad som krävs för att ta de där sista stapplande stegen in i 50-50-målet för en jämställd scen. Så vi kan lägga de orden åt sidan. Ja, det är väl egentligen de som placerar artisterna på scen som ska svara på den frågan. Mm. Jag tycker att det borde inte vara så svårt eftersom det finns väldigt mycket kvalificerade musiker, både kvinnor och män. Så att jag tror att det är något som arrangörerna själva måste arbeta väldigt aktivt för att uppnå. Från kulturrådets sida så jobbar vi ju väldigt aktivt med att hela tiden påminna om att det här är faktiskt en fråga som är väsentlig. Och det finns lagstiftning kring jämställdhet. Så därför är det en viktig del i när staten är inblandad. Och vi ser också att vi har ju många olika stöd på musikområdet som kulturrådet hanterar, och vi jobbar ju väldigt aktivt inom alla de stöden, och vi ser ju att det ser lite olika ut inom olika stödordningar, ser lite olika ut mellan olika musikaliska uttryck, men det går åt rätt håll, om än lite långsamt. Men jag tycker att det finns väldigt många bra initiativ faktiskt under senare år, att man ser ju att det finns ett större engagemang. Och då kan man säga att till exempel Skap då, Sveriges kompositör av populärmusik, har ju nu engagerat sig mycket i frågan och också anlitat Lina Thomsson från Rättviseförmedlingen. Och det tror jag också, att när intresseorganisationerna verkligen tydligt lyfter fram att det här är en fråga som man tar på allvar, då tror jag att det börjar hända saker. Men det är som sagt, det är inte vi som placerar musikerna på scenen. Däremot kan vi ställa krav på att om man får statsbidrag så måste man jobba aktivt. Jag har fått en följdfråga som ska till dig här. Och då måste jag, för det var ju det här med texten tydligt då. Jämställdhetsfrågan kontra... Impra. Impra känner alla till vad det är, eller? Nej. Det är ju en nationell förening som samlar kvinnliga jazzmusiker, framförallt med kvinnliga musiker överhuvudtaget, som jobbar med jämställdhet överhuvudtaget. Och de har fått nej då på sin ansökan från kulturrådet, tror jag, på att få fortsatt statsbidrag. Och ni sitter där och pratar varmt då om hur viktigt det är med jämställdhetsfrågor, och så hugger man jämst med anklarna för en sån förening som i 6 år har jobbat med just den här frågan.
Vill du kort svara på avslaget? Det är svårt för mig. Jag känner inte till just det avslaget, men rent generellt kan jag säga att vi har ju inga stöd för organisationer, utan vad de kanske har fått från Kulturrådet tidigare skulle kunna vara projektstöd möjligtvis. Vi hade tidigare särskilda pengar för jämställdhetsinsatser, och då vet jag att Impra fick av dem. Men nu har inte vi det stödet längre, utan det uppdraget ligger numera på Musikverket. Så jag vet inte om det hör till det. Men å andra sidan, om utan att veta vad saken handlar om, så kan det ju vara så att om det är något projektbidrag som har avslagit, så kanske det är så att man också vill se att det finns andra organisationer som tar upp jämställdhetsfrågan och som man också vill få upp på banan. Det skulle möjligen kunna vara ett sånt skäl, men självklart så tycker jag att det är viktigt att de initiativ som finns får möjlighet att verka vidare. Karin, en följdfråga till det då? Då är det postklappar. Men jag vill förtydliga, något verksamhetsbidrag till Impra som vi har avslutat från kulturens sida, det känner jag inte alls till. Det är ett projektstöd de har sökt. Projektstöd prövas ju från gång till gång. Cecilia, du har... Nej, men jag tänkte också, vi har ju också fått särskilda musikpengar, och jag tänker också att det är viktigt som arrangör och också som festivalarrangör att vara väldigt självkritisk. Vi såg ju, i och med att vi har jobbat mycket med experimentell musik, så finns det en enorm, kommer in väldigt mycket förfrågningar av män med datorer. Och det är problematiskt, därför att det har ingenting att göra med att de är sämre eller bättre eller någonting, men det är problematiskt. Och därför så gjorde det så när vi fick musikpengar från KUR, att vi gjorde 2011-2012 just en särskild satsning på kvinnliga kompositörer. Bara för att vi måste göra det. För att det är ohållbart. Det finns inget försvar till att inte göra det. Tänker jag bara. Så det ligger jättemycket på oss att hela tiden vara självkritisk. Mm. Jag jobbar ju främst med barn- och ungdomskultur, scenkonstarrangemang då. Och sitter också medvetet och kritiskt tittar på vad är det vi köper in och hur ser det ut. Sen tycker jag en eloge till de som just jobbar inom barnkultursektorn utav artister, att de är också väldigt medvetna. Så att där är det, tycker jag, att det ser ganska så hyfsat bra ut, och det, för oss som arrangerar har också ett bra utbud att plocka ifrån, och där har vi ju Kultur i Väst också som hjälper till då med konsulenterna som plockar ut. Det är inte där problemet ligger, så att säga. Nej, jag tycker där kan jag känna att det finns en hyfsat bra. Louis och så Vanessa, så ska jag gå vidare med nästa fråga sen. Alltså, jag bläddrade lite i boken här och så stod det en rubrik: skyll inte på publiken. Det vill jag verkligen inte göra, men i det här fallet så måste jag faktiskt säga att arrangörer tänker väldigt kommersiellt. Även om vi är deldrivna så måste vi tänka kommersiellt, för det som säljer, det säljer liksom, det är det som säljer biljetter. Så att jag skulle inte, alltså själv då vill jag ju ta mitt eget ansvar som arrangör, men jag vill även lägga lite ansvar på branschen överlag, att vi tar ett gemensamt ansvar. Kräver även från, jämställd scen. Ja, men precis, inte bara på scen utan även i radio och på tv. Så att det är någonting som man måste jobba med i samhället överlag. Framförallt så ska ju självklart arrangörer ta sitt ansvar. Ja, och utbildningar. Och för det är också, man kan titta på genrer, vilka som går på... Så inom klassiska musiken är det jämställd när det gäller utbildningar, men hur ser det ut metal? Hur ser det ut jazzscenen och så? Sen tycker jag absolut, riksförbunden jobbar ju också mer och mer att säga till. Att jag vet på RFO, det har ju sagt till nu till alla sina arrangörer och visat att ni ligger på den här procenten. Det här kan påverka hur mycket pengar ni får nästa år. Så titta på det. Och sen inom världsmusiken ser vi att där får ju jobba ännu mer, för att det är inte lika många yrkesmusiker som syns som är kvinnor. Så att, och där får man jobba aktivt för att de ska ta plats, och då finns ju ett program för det. Men det är så många olika lager. Men jag tycker det är väldigt bra om Kulturrådet också säger att det här måste, för att få statliga pengar, då måste ni tänka på det, för då kan Riksförbunden också säga det då, när man fördelar pengarna. Gunilla, jag har fått in en väldigt konkret fråga. Hur får vi våra politiker att vilja föra upp kulturfrågorna på agendan? Har du några smarta tips hur man når sina lokala politiker? I sin kommun. Nej, jag menar faktiskt nationellt. Du menar det nationellt? Ja, jag missförstod. Mm. Ja.
Ja, ni kan ju, om ni vill, så kan ni ju alltid höra av er till era lokala riksdagsledamöter som finns på nationell nivå och prata med dem. Bjuda in dem till en diskussion eller till ett samtal, rättare sagt. För att dels öka kunskapen hos dem, men också få en dialog om de här frågorna. Så det är ett förslag. Sen så tror jag alltid att det är bra att man också driver på lokalt bland sina politiker, oavsett om det är på lokal eller regional nivå, att man bjuder in och lyfter fram vad det är för verksamhet man har. Jag tror att det är det det ibland hänger på, att man inte riktigt, alltså när man sitter, och nu hamnar kanske i en budgetdiskussion, men det här när man sitter och ska göra en fördelning lokalt i kommunen, så det är klart att det är kanske lättare att stryka till en verksamhet som man inte känner till. Det låter hemskt att säga så, men ibland är det ju så. Och kanske till en verksamhet som inte hör så mycket. Så att någonstans så är det väl ibland kunskapen och förståelsen hos båda parter egentligen över den verksamheten som finns. Så att dialog tror jag alltid att man vinner väldigt mycket på. Dialog och kunskap av varandra. Hur höjer vi statusen på arrangörerna? Går det att se arrangemang som en konstform? Man kan tänka så här, att vi har ett antal olika scenkonstområden, dans och teater. Skulle själva att arrangera vara en konstform i sig som vi skulle kunna arbeta med? För att svara på en tanke som jag har haft just kring det där. Ja. Jag brukar prata med ungdomarna och de vill ju gärna bli stjärnor och artister och så allihop. Ja. Men varje artist och stjärna behöver minst 100 runt omkring sig för att bli den där stjärnan. Och det är alla möjliga. Framförallt arrangörer och tekniker och gud allt vad det är för andra människor. Så satsa istället på att bli arrangör eller producent. För då får du hänga med stjärnorna så småningom. Men alla får inte plats på den där stjärnhimlen. Så jag tycker absolut att arrangören är att vara det är ett konststycke efter att ha varit det rätt länge själv också. Då, tycker jag det. Att arrangera är ju absolut en konst, en konstform, det är kanske att sträcka sig väldigt långt, men det är absolut en konst. Att göra ett bra arrangemang krävs väldigt mycket specifik kompetens. Och sen har ju alla konstformer kanske sina särskilda behov, olika publikgrupper har sina särskilda behov och det krävs mycket kunskap för att ha den fingertoppskänslighet som krävs för att göra ett bra arrangemang. Så det är viktigt att, och det ser vi också att det är en viktig del i det som vi också nämner i rapporten då, att det är det vi kallar för en professionalisering, att få möjlighet att få den kunskapen till exempel, att utvecklas som arrangör. Nu behöver jag hjälp igen, jag vill inte peka ut någon, men projektpengar kontra kontinuerlig verksamhet med kvalitet. Och då och hur lyder frågan? Nej, jag vill bara ha synpunkter liksom, för att det stöter man ju på i väldigt många sammanhang som arrangör. Att ska du göra det, ja, då får du söka pengar där. Och så, om man lyckas så vet man att man har det då, men inte nästa år. Kontinuitet i verksamheten. Får man fråga? Ja. Är det projektbidrag kontra verksamhetsbidrag? Ja, precis. Alltså vi lever ju för närvarande här ett par år har vi levt i en situation där nästan allt är projekt. Och du har ingen möjlighet liksom till framförhållning egentligen ett par år framåt i tiden. För du vet inte från det ena året till det andra vad du har för resurser att röra dig med. Det är en sak som vi såg i våran, det är som vi ser i våran genomlysning också, att först och sist så kommer ju behovet av pengar. Om man vill ha möjlighet att starta upp verksamhet, om man vill ha möjlighet att kunna driva verksamhet länge. Är det någon som vill svara på den? Vanessa? Ja? Jag tycker både behövs. Så att jag tycker det är bra med projektpengar ifall man vill utveckla någonting, prova någonting. Och att i projektet ingår att det här bara håller på ett tag. Och sen av erfarenheterna kan man använda. Sen verksamhetsstöd är också viktigt. Och jag tycker det som fattas nu, att man måste söka varje år. Man skulle kunna faktiskt utveckla systemet att man har lite kanske 3-årig stöd eller 4-årig stöd. Att man kan bygga upp sin verksamhet. Men att veta att man måste hela tiden vara orolig om att om man får pengar till nästa år.
Så att då skulle man kunna faktiskt se över vilka arrangörer är på den nivån som faktiskt har en verksamhet och ge dem treårigt uppdrag eller fyraårigt uppdrag. Och så har man projektpengar för att kunna hitta nya, utveckla sin verksamhet. Det tycker jag skulle passa bättre. Sen vill jag bara lägga till det här med entreprenörskap. För jag tycker också, jag vill värna ändå om att ideella föreningar, alla kan inte bli entreprenörer. Jag tycker absolut, det är så himla inte. Viktigt. Nej, speciellt utanför storstadsområden när det inte finns så mycket publik. Och där man absolut kommer inte gå runt kommersiellt. Det är de ideella krafterna som jag tycker är fantastiska som gör att faktiskt det inte tystnar absolut. I Sverige. Så att de måste man alltid faktiskt ge en eloge för och värna om så att man inte de bränner ut sig. Mm. Mika? Mm. En applåd! Bra! Mm. Får avsluta denna fråga. Mm. Ja, behovet av både kontinuitet och flexibilitet, det är ju liksom en grundfråga när man jobbar med bidragsgivning på kulturområdet. Vi vet att det finns ett behov av långsiktighet i sin planering, men samtidigt också korta snabba. Från kulturrådets sida så jobbar vi ju huvudsakligen med verksamhetsbidrag. Det är ju det som större delen av våra resurser går till. Sen har vi lite stöd för kortare delar. Men vi kan också, vi får nu under senare tid en känsla av att behovet av verksamhetsbidrag blir allt större därför att många på regional och kommunal nivå tenderar att i högre grad fördela projektbidrag. Så att den återkopplingen får vi från väldigt många. Så vi tittar nu på det och kanske är det så att staten har en särskild roll att fylla när det gäller de där lite längre bågarna. Men det ställer ju stora krav på att man också måste våga kunna avsluta dem eller avveckla dem när verksamheten inte längre är tillräckligt relevant. Och det är jäkligt tufft, men det måste man våga göra då. Kära vänner, det går så fort va? Och jag har massa lappar, så vi får ha en till paneldialog lite längre fram. Jag har inget datum bestämt, men det finns anledning att få komma tillbaks. För det här är frågor som engagerar och vi vill diskutera detta vidare. Innan ni kliver av så skulle jag bara säga så här, det första du kommer göra när du kommer från den här konferensen för att bidra med att stärka arrangörernas roll i arrangörsledet, vad skulle ni göra? Då är det liksom er dagliga verksamhet. Vad är det konkreta ni gör när ni kommer härifrån? Bara en sån där tvåordsmening. Vem vill börja? Förstod ni? Det första ni kommer göra. Ja. Det kan vara något väldigt, väldigt enkelt, något väldigt konkret. Alltså jag sa det innan på rast, att jag kommer nog se till att hon som pratade om att öka stads... Charlotta Melander? Ja, precis. Att hon ska komma hem till min kommun och prata med mina politiker. Bra, det tar du med dig härifrån. Plus att du åker till Ölands Roots igen. Det är ju också ett sätt att jobba, kan man ju säga. Ja, det åker jag redan ikväll. Ja, precis. Birgitta? Ja, det hade jag tänkt redan innan jag kom hit, men det är ju att hitta fler unga arrangörer och få dem att tycka det är hippt att arrangera, att det är fräckt, att det är kul. Bra. Och sen så vill jag bara säga det med entreprenörskap, för att det är ibland är ett fulord i vissa kretsar. Du får ta med en sak som du ska göra. Men jag säger så här, att entreprenörskap, det handlar om att ta sig förskap. Ja. Och det kan man vara både ideell eller kommersiell. Men de unga arrangörerna, bra. Cecilia? Jag kommer nog in för 2015, alltså, fast jag måste ju börja göra det nu, såklart, är att försöka få in mer eldsjälar, också de som jobbar på ideell basis, att kunna försöka stötta dem att kunna göra saker på Atlanten. Fler eldsjälar? Någon mer som vill hugga? Jag kan vara jättekort. Vi har ju som sagt väldigt många olika stöd på musikområdet och vi håller just nu på att se hur vi kan få dem så effektiva och bra som möjligt. Och där är ju arrangörsfrågan en viktig del också, hur vi ligger vis-a-vis de andra statliga myndigheterna. Och då tror jag att särskilt vi ska titta på den här frågan med verksamhetsbidrag och projektbidrag och vad är just vår roll i det när det gäller arrangörerna. Jag ska ta med mig att bjuda in mig till att diskutera ännu mer arrangörskap med de som finns på riksnivå. Så jag skulle jättegärna vilja att vi träffas ganska snart igen. Bra. Bra.
göra så bra förstudier som möjligt så att vi kan, så vi har en plan direkt för att hur vi kan stärka arrangörerna och stödja arrangörerna och stötta arrangörerna. Den ser vi fram emot. En stor applåd för era kloka tankar.